Ifall jag köper och säljer saker. Nej. Jag byter. Och inte saker. Jag byter historier. Det är mycket bättre att byta historier än att byta saker. För om man byter saker, då har man en sak när man börjar. Och så har man en sak när man slutar. Men om man byter historier, då har man en historia när man börjar. Och sen har man två historier när man har bytt. Tänk er när man kommer in i en by på kvällen och folk har slutat jobba. De står och pratar i gathörn. Utanför dörren sitter några på varsin stol. Det lagas mat och det finns god doft i luften. Om det är kallt så kanske det är någon som gör upp eld. När solen går ner bort i väst, då ställer vi till en liten fest. Men vinden är elak ikväll, elden är värmande och snäll.
Vi sitter omkring den och struntar i vinden, och himlen är vårt enda tak. La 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 så att jag kan se. Vill du så hämtar jag te. Grodorna kväker och jätterna bräker, och himlen är vårt enda tak. La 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 la. Så stöter jag ihop med en man som heter Nasruddin. Så att det hette Nasruddin, sa du? Nej, jag sa att jag hette Nasruddin. Ty det är du. Nasruddin, han har alltid ett svar färdigt. Han är slagfärdig, vad ska man säga? Han har ett ord på tungan. För vad man än säger till honom, redan när han var liten. Då sa hans magister till honom i skolan: Nå, Nasruddin, hur gammal är du egentligen? Jag är 8 år, magister. Ja, det var konstigt. När jag frågade dig för över 1 år sedan, då var du också 8 år. Hur kan det stämma? Jo, magister, det beror på att jag aldrig ändrar mig. Jag menar det jag säger. Till det svar på tal. Jag såg honom komma ridande på sin åsna häromdagen. Han kom ner för backen. Åh, det är så fint. Han älskar sin åsna, Nasruddin. Jag tar lite att äta också. Men Nasruddin, du rider ju baklänges. Nej, nej, nej. Det är åsnan som går åt fel håll. Ty det är du. En vacker dag. En fantastiskt vacker och varm dag. Så har jag ridat på en papp ute på vandring. Solen sken het. Ja, nu blir det rätt. Från en klarblå himmel. Och jag var på väg till Krakow. Till den stora, vackra, rika staden Krakow. Jag däremot, jag var varken stor, vacker eller rik. Jag var liten och hungrig och törstig och svettig och pank. Men det luktade så. Det var någonting som lockade, som drog mig in på mindre gator. Och det luktade så gott, undrar var den där doften kommer ifrån. Och jag gick in i en liten gränd och där var stället doften kom ifrån, det var ett bageri. Jag gick in och ställde mig i bageriet, det var fullt av andra brödkunder där. Det luktade kanelbullar. Det luktade finska pinnar. Det luktade limpa. Det luktade karlspaderbullar. Det luktade klenetter. Åh, dofterna stod liksom i kö till min näsa. Och sist i kön stod bagaren själv. Jag sa, du står här och smygsniffar på min bröddoft. Det gör man inte gratis, hörde. Du skyllde mig pengar. Men snälla herr bagare,
kostade pengar och lukta på brödet. Jag visste inte det. Jag ska gå min väg på en gång. Förlåt mig, förlåt mig. Du ska inte gå någonstans. Du ska stanna här och göra rätt för dig. Du skyllde mig 2 euro. Men snälla, herr bagare, jag har inga pengar. Jag är helt pank. Tror det eller ej. Men i bageriet fanns också Nasruddin bland kunderna. Och Nasruddin, han hörde den här, vad ska vi säga, meningsutbytet. Jag hör att ni har problem här med någon slags betalning. Ja, det är den här pappgubben här. Han vägrar att göra rätt för sig. Han är skyldig med 2 euro. Jo, jag hörde det. Jag förstår att den högt ärade riddar von Papp inte är stad vid kassa, men jag kanske kan göra rätt för honom. Så Nasruddin, så tog han upp pengar ur fickan. Klir, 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 klir. Klir, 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 klir. Klir, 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 klir. Och så skakade han pengarna precis bredvid bagarens öra. Nu har du fått betalt. För den som vill ha betalt för doften av bröd. Den får betalt i ljudet av pengar. Ty det du! Då tackar vi.